Bidragsfuskar är ju ingenting tillbaks. De bara tar. Inte det språket, tack. Okej, vi ska också på mattan nu. Okej att han har varit värsta playen, men det kan liksom förändras av kärlek. Ska jag väl fortsätta med att utveckla och modernisera Ånäs? Såklart. Oj, gud. Barn, men nu har bara skaffa en surrogatmamma. Alltså, så... Han är precis blivit outad. Utan bil. Ja, exakt. Till Wilhelm, tydligen. Va? Ja. Oh. Har du hört någonting? Om vadå? De... Ja. Mm. Jag har legat i den där hyllan som är bevedad. Jag är så taggad på att spela här. Allt förutom typ penetrationssex, liksom. Oh. Men var fixad bra hemma hos honom. Jättefina ägare. Vadå, jag hör ju hur de snackar. Vad spelar vi? Ursäkta, det var inte vad ni tyckte. Vad alla tycker den bryr sig. Var ni tillsammans? Vi är det sjukaste. Vi kommer se ut som Marie Antoinette, fast på riktigt. Vadå, vem ska du skicka till? Jag så här. Om du vill ha någon attention, skicka en nod. Så av hon driver med dig. Alltså, lyft. Högt över husen det klingar och hörs över hela stan. Men du sover så djupt om natten. Hallå, Fredrik, är det väl ändå idén med att göra? Inte. Men det känns liksom inte rätt. Åh, jag är så cool också. Okej. Du får absolut inte säga det till någon. Jag skulle få se någon av mina herrgårdsflickor i efternamn. Och så talar vi om... Felice, din mamma skriver. Du kommer att spara nu. Stella och Fredrika, vill ni vara...